radiohistoria. Kilman, ja! Vad händer? Vi är snart framme på Öland. Sänk radion. Det är Mix Megapol. Ja, det, ja just det, men nu är det ju, ja, hur blir det? Ja. Här är bron i alla fall. Ja. Vi rullar över. Hur ska vet, det gå? Vet du Ibe, hur många Nej. Skruvar är med i Minka. På Ölandsbron? Minkar alltid. Uh-huh. Hur många skruvar? Ja, hur många skruvar finns det i Ölandsbron? Bultar har vi redan hört. Ja. Men hur många skruvar är det? Skruvar, vet du det? Det vet man inte. Jättemånga. Hur många Kilman finns det på Ölandsbron? En. Ja, hur många Granqvist? En. Bara där menar jag. Ja. Hur många Ibom? En. 200. Härligt. Och vi ska sända radio hela onsdag, torsdag och fredag. Och ja, det ska bli sjukt spännande. Är du laddad, Kilman? Jätteladdad. Nu är jag hungrig. Jag måste ha mitt kvällsäpple snart. Ja, det ska du få. Åh, det är härligt. Tänk i att få åka med två sådana vackra damer. Och blygsamma. Ja, jag har tur, ja. Jag har tur. Här bak i bilen. Här sitter jag själv och skådar ut över det här härliga räcket. Och nu är det Aerosmith. Mix Megapol. Ja, mannen. Kilman.